Hej och välkomna till RUM, Riksförbundet Unga Musikanters intervjuserie Fråga Proffsen. En serie på 10 delar där vi intervjuar intressanta och inspirerande människor i kulturvärlden. Jag heter Petter Ströbeck och är er programledare. Jag är också RUM-medlem och går just nu musikutbildningen på Södra Latin. Idag ska vi träffa Andreas Eriksson Hjort som är dirigent. Välkommen till RUM Frågar Proffsen. Hej Andreas! Hej! Hej! Jag måste ju börja med att fråga, eftersom att jag ser lite i bakgrunden, att jag känner inte igen miljön. Var befinner du dig just nu? Jag befinner mig på Stora sjukhuset mitt i centrala Köpenhamn. Ja. Sitter jag. Oj, har det hänt något allvarligt eller har det någonting? Nej, jag har precis blivit pappa för några dagar. Jaha, oj. Grattis. Tack. Ja. Ja, så du kanske inte är på topp rent sömnmässigt kanske? Nej, det är jag verkligen inte. Så är det verkligen. Så det är mycket olika tankar i huvudet så. Men det är bra också att få en liten annan input en liten stund här, så det känns kul. Ja, vad skönt. Men då tycker jag vi hoppar in i det direkt. Och jag tänkte börja med att fråga lite om din uppväxt och så. Och jag undrar lite bara snabbt, var är du uppvuxen någonstans? Jag är uppväxt i Sollentuna, norr om Stockholm. Ja. Och vad hade du för musikaliska, vad ska man säga, hade du musikaliskt i din familj eller något sånt? Eller hur kom det musikaliska i ditt liv? Jo, men det har jag ju det måste man säga. Förutom att jag har mycket musik i min familj och min släkt så har jag en pappa som är han är jazztrummis som spelar väldigt mycket. Han är ute och spelar i storband och små grupper och sånt där. Så att min pappas jazzintresse och intresse för då framförallt för trummor, men han har också ett stort intresse för blåsinstrument och mycket som det präglade mig mycket när jag var väldigt ung och sådär. Sen så gick jag i musikklasser i Sollentuna där jag bodde. Och där är ju körsång då som man håller på med till liksom 85% eller vad man säger. Så att det var mycket körsång för mig i tidig ålder. Och sen så började jag spela valthorn på kulturskolan i Sollentuna. Och det här, jag är lite men det är väl någonstans 7, 8, 9 års ålder, något sånt där. Jag kan faktiskt inte. Och det är ju det som sen kommer att bli den stora musikinputen och liksom vägledaren för mig, guiden in i musikens värld var valthornet. Ja. Hur kom det sig att du började med just valthorn? Det var någon slump, tror jag. Jag tror att jag ville spela ett blåsinstrument av någon anledning som jag inte heller vet. Om det var kanske mina föräldrar som tyckte att det var en bra idé. Och sen så tror jag att jag fastnade nog för hornet för att det är estetiskt, det är väldigt vackert. Det är som sagt ganska länge sedan nu. Men sen så här i efterhand så tycker jag det är ett instrument som jag tycker passar min personlighet, liksom, vad jag liksom uppskattar när det gäller sound och effekter och möjligheter. Så när man tittar på det i efterhand förstås så känns det som att det var nog rätt, så att säga. Och sen så huruvida det har format mig eller det faktiskt var någonting som passade mig, det är ju en mer komplex fråga. Nej. Ja. Men när föll polletten ner att du skulle bli dirigent just? Eller när kom den tanken? Den tror jag kom någon gång på sista året när jag gick på gymnasiet.
jag kom in på Södra Latins gymnasium på yrkesmusikerlinjen. Jag går där just Ja, du går där. Ja, men då vet du exakt hur det är. Och där gick jag då på Valtorn. Och det var ju en fantastisk kreativ miljö och full med vänskap och sociala kontakter, men alltså mycket social glädje och sen så mycket musikalisk glädje. Och jag spelade både så att säga Valtornets klassiska repertoar, men även jag spelade i små jazzensembler och man spelade förstås i orkestrar och sånt. Men där under de sista året tror jag, där så fick jag möjlighet att pröva lite det här med dirigering, som att det fanns orkestrar i skolan som jag spelade i. Jag tror också att det var en nära vän till mig som introducerade det här med liksom dirigent och liksom bara vilka möjligheter det fanns och liksom så. Trots att jag förstås alltid jobbat med dirigenter som valtornist och spelat i orkestrar både i skolan och även spelat i orkestrar utanför gymnasiets orkester. Men kanske inte riktigt kopplat att sätta sig in i den rollen och egentligen att det var också en möjlighet. Men jag fick möjlighet att pröva lite grann på gymnasiet. Och jag tror att där någonstans så i alla fall så föddes, där kom det här fröet som jag tror väckte någonting i mig om ett väldigt annorlunda sätt att musicera på, ett väldigt annorlunda perspektiv på musiken som förstås inte har de möjligheter som en valtornist, en musiker har. Men det har andra möjligheter och det är en sån totalt annorlunda roll. Och jag tror att den attraherade mig väldigt. Men hur får man jobb som dirigent då, om man bara precis kommer ut som liksom fräsch och liksom skolad ändå dirigent? Hur får man jobb i början då? Ja du. Eller fick du jobb, skulle jag säga. Kanske jag ska säga mer. Alltså, jag fick nog jobb genom min utbildning. För sen så vidareutbildade jag mig och sen så till slut så sökte jag in på Musikhögskolan i Stockholm på dirigentlinjen. Jag fick nog alltså möjligheter att utöva dirigentyrket professionellt, om det är då man ska så här, genom min utbildning. Alltså jag vidareutbildade mig som hornist och sen så till slut så sökte jag in till Kungliga Musikhögskolan på dirigentutbildningen. Och kom in där. Och de flesta dirigentutbildningar i Europa, i världen, och har kontakter med det professionella musiklivet, det professionella orkestrar. Precis som många andra utbildningsplatser på Musikhögskolan har. Och de kontakterna tror jag som jag fick möjlighet att lära känna och jobba med under min utbildning gav liksom nya möjligheter för mig som så att säga enskild konstnär eller alltså som yrkesutövande. Och därifrån så spinner det vidare. Det är svårt hur man får jobb som frilansande musiker, och som dirigent så är du, som det är idag, nästan alltid frilansande, eller du är alltid det. Jag har ingen chefsdirigentpost, så att där ska ni prata med någon som är chefsdirigent, men även om man har en så att säga fast posttjänst på det viset, så är du på många sätt fortfarande frilans i hjärtat. Så det är verkligen genomsyrar dirigentyrket. Så att det är ett väldigt speciellt, det är en speciell dynamik att jobba med. Och det handlar mycket om kontakter, det handlar om egna initiativ, kunna starta egna projekt, det är ett sätt till exempel. Jobba vidare med de kontakter du har. Så kan man säga, så började mina första jobb. Jag tycker vi gör så att vi tar en första tittarfråga.
Ja. Och den kommer ifrån Matilda i Asklanda. Och den kommer här. Hej Andreas, jag heter Matilda och kommer från Asklanda. Jag undrar vilket som har varit ditt roligaste jobb? Vilket har varit mitt roligaste jobb? Jag tror hon kanske tänker på dirigentjobb. Och om jag ska tänka på mina sommarjobb jag hade när jag var ung, så är det nog fortfarande så att det här är det roligaste jobbet jag hade som dirigent. Nej, men jag har haft många roliga jobb och träffat nya orkestrar och träffat nya människor som jag lärt känna och fått jobba med, som har varit så värdefullt och gett en liksom rikedomar och efter man lämnar dem så. Men jag tror nog ändå, om jag ska säga det som var roligast och jobbigast, när jag hade premiär på den sommaropera som jag själv grundade, så hade vi professionella operasångare och orkester och med fullt med sceniskt på vår teater, och så gjorde vi en sommaropera och den startade vi från ingenting. Ja. Och den är fortfarande igång, inte nu under corona förstås. Så det, och då gjorde vi en opera av Mozart, Allevering Luceralli. Det var nog ändå det roligaste, ska jag säga. För att eftersom att då fick jag, förstås när man jobbar med opera så jobbar man så länge med sina sångare och med en regissör och sen så med musikerna. Så att som dirigent så är det alltid, eller jag tycker det och jag tror de flesta dirigenter tycker det också, det är så berikande att få jobba länge med människor och verkligen få göra en process tillsammans, en musikalisk process. Och den, för det här projektet då, det förstärktes ju av att jag var med och också startade projektet från grunden, från ingenting. Det var nog mitt roligaste jobb. Ja, vad trevligt. Jag tänker också, hur känns det med, för oftare när man är dirigent är ju att man bara jobbar ganska kort med orkestrar och sånt. Hur känns det motsatta till det Mozart-arbetet du gjorde? Alltså att det här med när du bara kommer in och dirigerar för en orkester kanske en kväll eller vad som helst. Alltså kan det kännas jobbigt på ett sätt, eller är det bara ett annat sätt, roligt på ett annat sätt liksom? Ja, jag förstår vad du menar. Det kan verkligen vara både och. Det finns någon så här, jag tror Simon Rattle sa det, undrar vad han har fått det ifrån, att snabbt musikskapande eller ett kvickt är bra för att det behåller vitaminerna. Som att man tillagar mat snabbt utan att koka det för länge. Man liksom snabbt och hurtigt, och då är det massa vitaminer kvar. Och det finns någonting i även en musikalisk process, musikaliskt reparbete, att man inte repar någonting tills det liksom till slut går av sig själv, för då man tappar sig bland saken. Det finns en risk med det, och det tycker jag alltid stämmer. Sen när man gör opera, då är det så mycket grejer som ska på plats och det ska funka i alla olika, så det är en så komplicerad process, och då behöver man ofta den långa processen. Men så det kan vara både och. Ibland, jag har varit med om gig när jag liksom, både när jag hoppat in till exempel för någon som har blivit sjuk, och det har gjort, inte någon gång har jag gjort det. Det kan vara väldigt roligt faktiskt, om det är ett roligt projekt. Och det var, och då, för då kommer man in och man försöker göra det bästa möjliga av det, och det är ett väldigt snabbt musikskapande, men det tillkommer också mycket mer andra saker, ett fokus både hos en själv och sina medmusiker, som kan vara väldigt häftigt och roligt att göra tillsammans, och det kan uppstå häftiga grejer ur det. Sen förstås också idag så det är ofta jag har en del gig när jag bara har en repdag och sen så konsert, flera konserter efter.
det kan ibland vara lite sådär frustrerande för att allting måste på plats med en gång. Men det är också någonting man måste lära sig att använda sin reptid. Ja. Om det är svar på frågan. Ja, men det var ett jättebra svar på frågan. Och jag tycker vi kan gå direkt till en till tittarfråga. Och den kommer ifrån Elin ifrån Kalmar. Och den kommer här. Hej Andreas! Mitt namn är Elin och jag kommer från Kalmar. Just nu studerar jag orkesterdirigering vid Lilla Akademin i Stockholm. Och min fråga till dig är vad du har för allmänna tips och råd till mig som ung blivande dirigent. Mitt tips är att se till att göra väldigt mycket musik. Både under tiden men också innan man verkligen vill ta det riktiga klivet och så att säga bli dirigent. Se till att skapa musik. Jag tycker det är bra om man spelar ett instrument och hon sa ingenting om det, bara om hon spelar någonting innan. Men det är nog bra att göra, ska jag säga. Eller det måste man nog göra. Med sitt instrument eller sina instrument, om man har flera, skapa, se till att jobba med kompisar och med medmusiker och gör musik och få ut häftiga upplevelser och gör konserter och sånt. Det är viktigt för att hitta liksom, det tror jag absolut. För att det leder en in i sen hur man jobbar och vill jobba, vad man vill få ut som dirigent. Så det är jätteviktigt att liksom glöm inte bort vad det handlar om. Liksom glöm inte bort så att säga skelettet eller vad man ska säga. Ett annat tips. Gå på repetitioner på ett konserthus. Och sitt på en repetition och lyssna och kanske se till att skaffa partituret till verket som de repeterar och ta kontakt med någon som jobbar där. Du kanske har en lärare som känner någon och sen så ska det inte vara några svårigheter. Och bara visa att du är intresserad och följ arbetet och ta in intryck och det kan vara jättevärdefullt. Ibland är det inte alls värdefullt. Ibland så är det bara sömnpiller. Men ibland så kan det vara så häftigt. Och titta inte bara på dirigenter. Titta på musikerna. Hur jobbar de? Hur tar de in? Hur uttrycker de sig i sitt musikaliska arbete? Och hur jobbar de? Men hur gör man när man övar som dirigent? Alltså själv då? Finns det sätt att göra så? Kan man sätta på Spotify och liksom stå så här liksom, eller finns det något sätt att öva själv? Jo, absolut. Det gör det. Ibland det är så olika beroende på vilken musik du ska göra. Så vissa verk kan ju vara ganska komplexa, alltså svåra att slå. Så du måste faktiskt öva dig att bara slå. Alltså till att du faktiskt gör att du har full kontroll på det du gör. Både i gesten, i handen, i armen, men även mentalt. Och att kopplingen mellan det du gör i armen, med kroppen, med gesten är kopplat till huvudet. Att du har kontroll på det. Och förstås, ju mer komplex musiken är, svåra, utmanande taktarter eller vad det kan vara, desto mer krävande är det. Så det kan man stå hemma och öva, och det får man göra ibland. Spotify kan man väl slå på, men det är klart, det är någon annan som gör, så det är ett väldigt annorlunda, då blir det något helt annat, men det kan man väl göra. Men sen så är det mycket liksom egen förberedelse och sitta och jobba med musiken som är, tror jag. Men absolut, man måste öva. Jag tycker vi tar en till medlemsfråga. Och den är från Adrian ifrån Tidaholm. Och den kommer här. Hej Andreas!
Jag heter Adrian och bor i Tidaholm. Har du något drömverk som du någon gång under din karriär skulle vilja få dirigera? Ja. Jag skulle vilja någon gång dirigera Parsifal av Wagner. Ja. Det är en väldigt märklig opera. En lång opera. Men det är så en väldigt stark upplevelse för mig att ha sett den. Och jag har liksom studerat den. Och det är väldigt extremt häftig musik tycker jag. Men så väldigt speciell. Och den skulle jag vilja göra någon gång. Och liksom få den utmaningen. Det vore häftigt. Jag skulle vilja dirigera Candide av Bernstein. Jag är osäker om jag kommer få det någon gång. Men det kommer du säkert göra. I alla fall ouvertyren. Det vore väldigt häftigt. Men sen så, sista liksom drömverk. Egentligen i sommar så skulle jag ha dirigerat Don Giovanni av Mozart. Men det blev ju inställt på grund av Guess What? Så att, och jag har faktiskt aldrig gjort Don Giovanni i sin helhet med fullt sceniskt fullt scenisk operaframförande. Så att den kommer nog också där faktiskt nu också eftersom det som nu hände här. Så att men det är framskjutet den föreställningen så att det kommer bra. Så men den kommer ändå med där på drömverk Don Giovanni för att det är kanske världens bästa opera. Ja, hur mycket turnerar du och hur mycket är du i just Köpenhamn? När jag tänker med jobbet. Nästan alltid ute och turnerar om man säger så. Alltså jag är ute och åker till jobb. Ute och det är mest Sverige. Och det är Stockholm och Göteborg, Malmö, Helsingborg, Gävle, Jönköping. Så det är runt om i Sverige som jag får jobba, vilket är roligt. Ja. Jag undrar lite hur din vardag ser ut. Jag tänker innan hela coronagrejen. Vad är det du gör om dagarna? Är det bara att du turnerar och åker runt? Eller är det att du gör saker också? Vad menar du med gör saker? Eller? Nej, men hur ser bara en vanlig dag ut för dig som dirigent? Det varierar förstås. Men mycket tid går ju åt att förbereda jobb. Som man ska åka på. Och ibland kan man ha... Eller ganska ofta tycker jag av någon anledning så har jag jobb som ligger väldigt tätt på varann. Till och med att de ligger att man verkligen är ute och turnerar. Man åker från ett jobb till nästa utan att man åker hem emellan. Av någon anledning så hamnar de ofta så. Och då måste du förstås jobba en ganska bra tid innan. Se till att du har tid att förbereda all musik inför det. Så mycket av min tid går åt att fixa och studera och förbereda mig. Mycket tid går åt att mejla och hålla kontakt med folk och kanske få igång nya saker, få igång nya grejer. Starta ett nytt projekt till exempel. Om man ska dirigera en opera, då är det mycket förberedelse, mycket kontakt med regissör, mycket bollande med människor. Så det är mycket sånt, alltså kontorsjobb. Så det är väl liksom min och sen så tar det vidare att man åker iväg och reser till som dirigent. Om man får jobba och kan jobba som dirigent så är det mycket resande. Väldigt mycket resande. Så att mycket av min tid går åt att resa till jobb. Känner jag ibland. Ibland är det inte alltid så, men ibland kan man få den känslan. Och sen så jobbar man med orkestrar och träffar mycket nya människor. Så det är väl min dirigentvardag kan man säga.
Ja, men det låter ju jättemysigt. Men det där var min sista fråga. Jag måste ändå säga grattis igen för det nyblivna barnet. Och jag hoppas att du får en fortsatt trevlig sommar. Ja, men detsamma. Ja, då ses vi någonstans i framtiden. Ja, det hoppas jag. Ja, hej då! Hej då! Tack för att ni var med oss idag. Vi ses nästa torsdag med ett nytt avsnitt. Medans kan du gå in på vår hemsida, rum.se, för att se mer information om vår verksamhet. Hej då!